går vi vidare. Nu ska det handla om generösa gränssnitt. Och då välkomnar jag Albin Larsson från Riksantikvarieämbetet. Välkommen Albin. Halloj! Mitt namn är Albin Larsson. Jag jobbar med digital metodutveckling på Riksantikvarieämbetet. Jämte mot våra museer och framförallt tillsammans med våra museer. Idag ska jag presentera ett projekt vi framförallt genomförde i fjol tillsammans med flera museer kring generösa användningssnitt. Jag har en väldigt tacksam presentation idag, både för att det här konceptet har redan nämnts under konferensens gång och för den att David här efteråt kommer presentera vår verksamhet i övrigt, så jag behöver inte gå in på den. Vi pratar gränssnitt och det här metodutvecklingsarbetet vi gör gentemot museerna har sitt ursprung i propositionen Kulturarvspolitik 2016, och det är väldigt tacksamt att kunna titta på den här och kunna läsa direkt från departementet att kulturinstitutionerna bör vara i framkant, till exempel när det gäller digital interaktion. Det går att ta väldigt fasta på det där när vi gör projekt. Så jag tänkte inte introducera er till generösa användningssnitt, gå igenom några principer. Det här är någonting vi har hört han omnämnas. Michael Whitelaw har skapat det här uttrycket, Generous Interfaces. Där definierar han flertalet principer. Jag har gjort ett urval här på tre principer som jag kommer att återreferera senare. Visa först och fråga inte är en. Den andra är visa översikt. Och visa relationer. Relationer mellan objekt i samlingar. Den här frågan, jag vill säga att vi ska inte fråga. Vad är den här frågan då i samlingarna vi har? Jo, så här ser det oftast ut när vi har en samling. Lägg till en sökterm. Sök. För en användare är det här ett svart hål. Europeana här innehåller 60 miljoner objekt nästan. Kringla innehåller 7,5 miljoner. De har ingen aning om vad vi har i samlingarna. Det är för dem omöjligt att veta. Det är för dem omöjligt att veta vad det är för koncept vi använder för att beskriva information. Och dessutom så är man efter jakt på andra saker. Man kan leta efter en bild till en presentation. Och då kan man inte söka efter ett visst begrepp. Jag kommer att använda en applikation här för att demonstrera de här koncepten. Det här är en applikation utvecklad av University of Potsdam. Som visualiserar tyska myntkabinettets myntsamling, en del av den, ungefär 26 000 mynt. Här har de droppat de här 26 000 mynten i en hög. Man ser ungefär lite mängden. Men så vill vi kunna visa de här relationerna, göra de här filtreringarna. Jag vill sortera de här efter material. Jag ser genast förhållandet. Silver är mest, jag vet att den andra högen är brons. Den tredje största är guld. Men jag kan välja ännu mer. Jag kan välja regionen på de här mynten. Jag kan få dem filtrerad, kunna jämföra. Men jag kan också, inne på ett objekt, nu är vi inne på principen om relationer, titta vidare på det där. Och sen välja att nej, men jag vill filtrera det här. Jag vill bara ha guldmynt och land. Välj bort myntet. Få se relationerna. Det är möjligt för mig att läsa av det här. Lära mig något utan att behöva gå in på ett visst objekt. Objektet i sig kan berätta någonting som inte handlar om själva objektet. Objekten har en sammanhang. I de här visualisationerna är det viktigt att inse att det här representerar inte någon form av sanning. Det representerar den informationen vi har. Det är två väldigt olika saker. Vi tillsammans med Nordiska museet, Malmö museet, Nationalmuseum och SMVK beslöt oss för att testa det här tillsammans. Vi skulle göra vårt egna, som jag då gärna ska hoppa ur den här och presentera. Vi gjorde en liten inriktning. Vi bestämde oss för att vi vill inspirera folk att skapa saker, framförallt kring mode.
Och med innehåll från alla de här olika institutionerna så gjorde vi ett litet semikurerat urval. Och beslöt för att jobba just med de här principerna. Kunna visa översikter, visa innehåll från början. Ställ inte den här frågan. Så det här var vad vi skapade. Det är en bildväg, semikurerat innehåll. Vi visar översikter, bland annat genom nyckelord. Och här skalas nyckelorden efter mängden så vi får en översikt. Vi kan använda de här för att filtrera. Produkt. Mönster. Krasch. Nej. Men vi nöjde oss inte där. Vi valde att titta på de färger också. Och hur de förhåller sig. Nu kan vi se här nere att vi har valt mönster. Jag vill ha en röd färg. Vi får ut någonting. Men vi kan också visa de här relationerna. Vi kan se de här värdena igen på objektet. Vi kan få ner det här ännu mindre. Välja en väldigt specifik färg. Vi hamnar i botten. Vi vill inte ge användaren en återvändsgränd. Vi vill ge dem en väg vidare trots att innehållet är slut. Vi låter dem slumpa färger. Enkel lösning. Kunna välja en färg. Få komma vidare och hitta nytt material. Här kan man spendera väldigt mycket tid. Allt det här finns på internet. Där kan ni testa själva. Lite av hur vi gjorde det. Vi körde här under, just det här gränssnittet byggde under 5 månader. I någonting vi kallar 5 sprintar. Så varje månad träffades vi från de här institutionerna tillsammans. Jobbade med det här. Vi gjorde pappersprototyper, vi testade och så. Ungefär 3-4 dagar åt gången. I den här gruppen var vi mixade kompetenser. Det var kuratorer, digitala, det var användartestare och så. Vi gjorde väldigt mycket användartester. Innan vi ens hade någonting att visa så genomförde vi användartester. Man kan genomföra användartester redan när man har en pappersprototyp. Den första sprinten vi höll, där hade vi på att rita. På papper. Men så kan man ju vika pappret och liksom låta dem bläddra sig igenom saker och ting. Det går jättebra. Vi genomförde jättemånga användartester. Jag tror vi genomförde nästan 30 stycken totalt. Men många av de här gick ut på att vi gick upp in på museet där vi höll till. Och testade på kollegor. Det går så bra så. Kollegor är ett perfekt exempel av människor som är intresserade av kulturarvsmaterial. En liten utmaning vi hade var det här med att vi har innehåll från 4 institutioner. Vi ska bygga en teknisk applikation. Vi ska inkludera innehåll från 4 olika institutioner. Som alla har lite olika system. Vi är väldigt duktiga på en sak i det här landet. Och det är gemensam infrastruktur. Det är vi jätteduktiga på faktiskt. Det säger vi inte ofta nog. Men till exempel Europeana och K-Samsök är 2 jättebra källor. Genom att sikta in oss på de här så kan vi täcka upp flera institutioner. Och då sätter kulturarvet i fokus, inte institutionen. I det här fallet har vi gjort det på Europeana. Lite användartester och lite mönster vi såg i det här. Det finns ingen lösning som passar alla. Ni har sett den här Coins. Ni har sett något helt annat för en helt annan målgrupp. Man behöver kanske något annat. Man behöver tänka på målgrupperna där kommer användartesterna in igen. Och i de här användargränssnitten, vi har genomfört tester inte bara på vårt egna utan på också andra. Till exempel den här Coins. Och vi hittar 2 mönster bland användare. Man kan börja scrolla i den här bilderväggen. Och titta på innehåll, klicka på innehållet. Annars så ser man att det finns en knapp här. Och då klickar man på knappen för att se vad som händer. 2 väldigt tydliga mönster. Den här Coins var ett väldigt intressant exempel. Vi testade den på en person från Kungliga myntkabinettet som genast kunde se att ett mynt stickte ut på en sån här skala och kunde förklara oss vad i den här metadatan som var felaktigt. Så man kan hitta de här typen av metadatafel. För det är väldigt viktigt vart den här metadatan kommer ifrån. Jag vet inte om ni noterade att nyckelorden var på engelska. Det är de för att vi använder maskininlärning för att skapa de här nyckelorden. Eftersom vi hade innehåll från 4 olika institutioner så använder de olika typer av nyckelord. Det var svårt att, ville vi kombinera innehållet
så kunde vi inte utnyttja nyckelordet från institutionen. För det var väldigt specifikt för hur de jobbade. Så vi autogenererade. Och en intressant sak vi upptäckte i testerna, det var att människor upptäckte ju inte att de var autogenererade. Man märkte inte det. Istället så, när någonting såg lite konstigt ut, vilket det ibland gör, det stämmer inte riktigt, då ifrågasatte de för sig själva innan de ifrågasatte applikationen. Man kunde vi hade ett citat till och med där en användare sa att nej men, museipersonen som skrivit in det här måste veta det här bättre än mig. Det kan vi ta till oss. Vad vi inte gör i den här, vad jag hoppar här nu, jag berättar inte det men jag visar nyckelorden. Men det är väldigt viktigt att vara transparent med detta. Vi var inte det för att kunna ta reda på om folk märker det. Men när den här typen av teknik blir vanligare så måste vi kommunicera vart informationen kommer ifrån. Och om den är bearbetad, om man normaliserar information, ska det noteras. En annan sak man ska notera när man, om man själv vill göra något sånt här, är att det handlar väldigt mycket om en teknisk och en beställarkompetens. Det är en ganska hög teknisk barriär för att göra något sånt här. Vad vi har gjort, till exempel allt det här som vi gjort, allt ni sett, till och med den här Coin som är en extern applikation, allt det är öppen källkod. Den här som är byggd på Europeana, eftersom den är byggd på den här gemensamma infrastrukturen, så kan andra institutioner återanvända det här projektet. David här nere som kommer här näst skrev nyligen ett inlägg på Europeana där han beskrev hur man kan ta den här applikationen och ändra så man kan få sitt egna innehåll i den. För den bygger, det här semikreerade bygger på en liten textsträng där man ändrar för att få in just den här institutionen. Så det var så vi kurerade materialet. Det går att ändra i den här om man är tekniskt lagd. Och då har vi plötsligt där, istället för de här fyra institutionerna så kan det vara de 3700 institutionerna som finns i Europeana. Jag ska visa ytterligare en. Båda de exemplen vi sett nu är kurerat innehåll. Det här är inte kurerat innehåll. Det här är ett försök att visualisera innehållet i K-Samsung och Kringla. Och som om det finns 7,5 miljoner objekt där. Vi kan inte förvänta oss att någon användare någonsin kommer besöka varje individ objekt. Och då, vart skapar vi värde? Kan man lära sig något från de här objekten utan att faktiskt titta på varje objekt? Så vi presenterar, det här är allt i K-Samsung som har någon form av skapande värde, skapande dag. Vi listar på axlarna, den översta är föremål, följt av fotografier, dokument, byggnader, monuments och så vidare. Vi kan se dem utplottade över en skala från 12 000 år innan Kristus till år 2000 ungefär. Vi ser även nyckelord skalas. Alla de här kan man klicka på för att komma till den sökningen i Kringla. Vi ser institutionen som den skalas efter mängden som representeras där. Vi ser även lite relationer till platser. Vi kan göra en liten filtrering i den här tycker jag. Vi kan filtrera och så kan vi faktiskt se det här förändras över tid. Vilken institution har om vilken period. Nu vet jag inte om ni noterat det, men ungefär när min muspekare är nu kring år 0, det är raden av fotografier kring år 0. Och då kan man ju fråga sig, fotografier kring år 0, det tror vi faktiskt inte riktigt på. Här har vi återigen ett så här exempel av där vi hittar fel i metadata. I de här 165 fallen, tror jag det är, så handlar det om att man daterat inte fotografiet utan det fotografiet föreställer. Som största sannolikhet skulle det där istället vara klassificerat som ett föremål och inte ett fotografi. Jag tänker även visa en nyckelordsvisualisering. Den här visar de 500 vanligaste nyckelorden i K-Samsök. Jag kan välja en sån här för att se att hur mycket det är ungefär. 137 000. Men jag kan också se relationerna till andra nyckelord. Jag kan hålla här över Pottery och se att de delar 13 000 objekt. Jag tycker själv om att klicka på okänd fyndort här och se att relationen till Gotland blir väldigt stor. Och genast här Östergötland, Alvesta kloster. Man ser genast att ja, men de hör ihop. De finns på samma objekt om nyckelorden. Här kan man också gräva ner sig. Det finns några här.
Det har även utvecklats sedan projektet två andra generösa användningssnitt. Det här är ett utvecklat av Olivia Wayne. Det här är en visualisering, en interaktiv tidslinje över porträtt hos Nordiska museet. Den här är byggd på K-samsök. Återigen en sån här textsträng, man kan ändra en sökning. Jag vill ha från min institution istället. Dock ställer det ju krav på den här metadatan igen. Man kan faktiskt inte visualisera sitt innehåll på det här viset om man inte har den här typen av data. När är sakerna ifrån? På ett strukturerat och normaliserat vis. Så jag pratade om den här beställar- och tekniska barriären. Oavsett om man är beställare eller om man avser att göra det själv, så finns det några saker som sänker den här barriären. Det ena är det här med datakvalitet. Vi såg några foton som var fel. Hur många foton finns det som är fel som vi inte ser i den här grafen för att de ligger på ett annat årtal? Hur är vår datakvalitet? Vi kan digitalisera hur mycket som helst. Det kan vara svårt att arbeta med ändå. Och sen är det återigen det här med gemensam infrastruktur. Många av de här exemplen vi gjort, det är utan en jättestor kostnad kan man byta ut dem och finns sitt egna innehåll. Och där kommer också nästa punkt in. Öppen källkod. Alla de här som jag visat är öppen källkod. Finns tillgängliga hos oss. Man får ta dem, återanvända dem precis hur man vill. Ha så kul. Vi har skrivit en massa om det här. Framförallt på K-blogg, men även hos Europeana. Så här kan man lära sig en massa mer om. Bland annat den här artikeln då, hur man sätter upp ett av de här för sig själv. Om processen, om gränssnitten i sig. Tack! Tack så mycket, Abby. Då finns det tid för frågor. Frågor om generösa användargränssnitt. Du nämnde att det ofta krävs speciallösningar, tweakningar och så. Man tänker museer och så. Finns den kompetensen där in-house? Eller hur kan man det finns ofta den här kompetensen om metadatakvaliteten. Man är ofta väldigt medveten om sin data på viss nivå. Den här kompetensen dock att arbeta och normalisera det, den finns mer sällan. Till viss grad finns den. Vad kan Riksantikvarieämbetet göra där? Kan ni stötta på något sätt eller hur? En sak vi till exempel ser på är hur kan den här gemensamma infrastrukturen som K-samsök stötta då institutionerna genom att upptäcka fel för alla. Vi har ju 68 institutioner med i K-samsök och då kan vi slå väldigt många och då kan vi hitta fel och berätta om fel. Till exempel som det här fallet med fotografier. Där borde vi kunna säga, men kolla på det här. Jag vet vi gör det till exempel med licensiering. Okej, ja. Kanske man kan tänka sig också, det nämnde du kanske, jag springer lite här fram och tillbaka, men att om det finns vissa speciallösningar som man skulle kunna göra mer generiska, som var någonting som skulle kunna användas av en större andel museer till exempel. Vi eftersträvar ju att det vi gör ska vara återanvändningsbart. Vi gör det inte för ett enskilt projekt, vi gör det för att lära sektorn generellt om det. Så vi hoppas att det vi gör återanvänds. Det är en tröskel, men även för beställare kan det vara bra att känna till de här. För då kan man beställa, kan vi använda det här och ändra det istället? Det kan ju vara en lägre kostnad mot de här. Ja, vi har en fråga ner i, längst ner. Hej. Jag tänkte på det här du pratade om när man tror att datat är rätt. För att man har någon slags förväntan på att institutionen ska ha skött det där. Och jag tänker, när jag jämför med mina kollegor så ser jag trender. Bland de äldsta kollegorna så är det oftare så att man tenderar att tänka att men det är nog jag som inte förstår det här med datorer och hur system fungerar. Och hos de yngsta kollegorna så tenderar liksom trenden att peka mot att så här, men jag kan inte jobba i det här systemet, det är ju skit. Och om det, liksom, om ni också ser såna typer av saker och att man behöver liksom, kanske hantera det på något sätt, att det finns en mer förlåtande attityd mot digitala system ju äldre man är kanske. För att man tänker att men det där är svåra saker och det där är nog säkert någon expert som kan. Och när man är yngre säger man, men det här hjälper ju inte mig. Jag går någon annanstans. Hur ser ni på det? Vi gör ju de här användartesterna och då strävar vi ju generellt över att det ska vara
använda vänligt och använda bort. Till exempel den här raden ner till man såg, där det fanns, det stod vad man hade valt. Det var ett så här tydligt exempel att folk valde filter, de stängde den här menyn, glömde bort och kunde inte förstå varför innehållet såg ut som det gjorde. Och som ett svar på det beteendet så la vi till den här kanten ner till som tydligt visade då vad man hade valt. Så man behöver ju testa det där. Och sen behöver man se till att man testar det med de målgrupper man har. Har man då att det ska både funka med äldre människor och unga människor, oavsett vad de har för tankar om det, så ska man ju se till att testa dem. Men om man dock bara riktar in sig på unga så kan man begränsa sig på det. Men det är ett exempel på någonting vi ändrade i den här applikationen för att möta ett behov. En sista fråga. Där har vi en minut kvar. Det blir perfekt. Tack. Dag Henstein från Nationalmuseet i Norge. Vi har någon tidigare projekter med lite experimentella gränssnitt för att utforska samlingen, bland annat en sån maskinlärings som ser på bildelikheter som visar bilder liknande bilder sammanställt, och där är det tusenvis av bilder samlat, inte sant? Så är ett annat projekt, så är det en 3D visualisering av alla konst, alla malerier i samlingen som du kan navigera och sånt. Det som är med bägge de två projekten är att det är ganska på något sätt experimentella gränssnitt. Det är ting som är vanskliga att realisera universellt utformat då. Och jag kan nästan säga si att ju mer experimentellt det blir, ju vanskligare blir det att få till universell utformning. Har ni diskuterat den balansen där mellan spännande, rika gränssnitt och universell utformning i projektet deras? Definitivt, det har vi bemött. Bland annat så när vi skissade på det här ursprungligen, då har man lite andra idéer. Det ser ju verkligen inte ut nu som vad det gjorde när vi ritade på papper. Bland annat hade vi idéer om att man skulle göra helt andra gränssnitt, att man skulle ha utgå från en cirkel i mitten som visade representationerna och hur mycket det var. Men det här är helt nytt för folk, så vi behöver liksom byta. Vi behöver de här tydliga vanliga knapparna, för folk hittar inte annars. Om någonting inte ser ut som en knapp, då vet folk inte att det är klickbart. Det märker vi ju. Det räcker med de här staplarna. Försöka få folk att inse att de är klickbara. Hur kan vi visa det på något vis? Det här är en prototyp gjort, för vi har inte optimerat det helt. Men skulle man sätta det i produktion, då är det genast någonting man ska titta på. Hur indikerar jag? Hur berättar jag för användaren vad den kan göra? Den här Coins, nu hade jag redan laddat applikationen och visat det, men den gör så. Den guidar användaren genom dess funktioner och sen sakta men säkert introducerar den till det, eftersom det är ett gränssnitt som de flesta inte känner igen. Tack. Tack så mycket, Alvin.